Välkommen till att jobba hos oss. I det här programmet ska vi kolla in vad en rörläggare gör på Mittsverige vatten och avfall. Och här står ju Daniel Nilsson som jobbar som rörläggare. Kan du berätta vad en rörläggare gör? Jag jobbar ju då på avdelningen ledningsnät och vi ansvarar för drift och underhåll av våra vatten- och avloppsledningar. Typiska arbeten som vi gör, det kan ju vara att vi lagar stora och små vattenläckor. Sen jobbar vi även till viss del med nyanslutningar till nya fastigheter som byggs, både vatten och avlopp. Jaha, gör du allting själv? Nej, det händer ju till viss del, men i regel så jobbar vi oftast i alla fall två och två. Och sen i och med att våra ledningar ligger långt under backen så krävs det ofta en grävmaskinist också. Okej, men hur lärde du dig allting då? Ja, ingen är väl fullärd, men i grund och botten har jag ju en gymnasieutbildning på bygg- och anläggningsprogrammet. Övrigt lär man sig här, mest varje dag. Men hur fick du det här jobbet? Jag sökte en ledig tjänst. Jag jobbade tidigare som grävmaskinist, men kände väl att jag ville ha ett mer fritt jobb där jag framförallt fick vara mer ute och jobba lite mer med kroppen. Men vem är det som säger åt dig vad som ska göras? Eller lägger du kanske lite rör på måfå? Nej, så går det inte till. Utan dels kommer det in felanmälningar från våra abonnenter. Det kan ju vara vattenledningar som har gått sönder eller avlopp som inte funkar som de ska. Men vad är det för rör och ledningar som går sönder? Och vad är de till för? Det är ju oftast vattenledningar och avloppsledningar som går in till dig och mig där hemma. Så att vi har vatten i kranen och avlopp från toaletten. Okej, men om något akut händer då, vad gör ni då? Ja, men akuta jobb, det kan ju vara en stor eller liten vattenläcka. Då får man ju försöka börja med att dels lokalisera vart det läcker och försöka få stopp. Då blir våra abonnenter utan vatten såklart, men det är ofrånkomligt. Och sen oftast då får man ju gräva då och laga med lämplig metod. Annars då? Trivs du bra och vad är det bästa med jobbet? Jag trivs otroligt bra och det här ska jag säga är mitt bästa jobb som jag har haft. Jag tycker att det bästa är väl friheten. Vi får vara med och påverka nästan allt, hur vi ska lägga upp våra jobb, vilka jobb vi ska göra, i vilken ordning. Och framförallt så får man ju vara ute och jobba med kroppen. Ja, det låter ju jättebra. Kanske jag också ska bli rörläggare. Ja, det tycker jag. Och nu vet vi vad en rörläggare gör. Tack så mycket för den här gången.